är rätt van. Man brukar inte hålla på att öppna en ärmsvik som skriker mycket. Ta in några fjolla! Hur är det på honom? Red face. Dude. Lägg. Ja. Kom igen nu Jesper. Bjud på en byggatumme. Amen. Det kommer. Ja, så den har letat för golvet. Ah, ta i då. Ja, vad lätt. Kom in. Yeah. Kom. Jag tänkte säga, blir det en till eller får du fan gå fram, Simon? Hur lätt var det då? Jävligt lätt. Nej. Men dra då, sköt till er då! Yeah! Gun show, gun show, gun show! 1, 2, 3. Passa nu hör. Lång fram nu, lång fram. En bort. Ah, vad lätt! Av alla övningar så finns det en som är den värsta av dem alla. Stoppböjen. Håll upp rösten. Ni får upp rösten. Tryck upp rösten. Yes. Bra.